Åka sådär, för jag är rädd, jag kan inte åka. Jag kan knuffa på. Nej. Man måste få lite fart så att, så att det styr lite av sig själv. Hon skrek, hörde du? Hon skrek. Ja, hon var glad. Nej, jag tänkte på stjärnorna. Det måste vara lite mulet. Marcus, nu kommer vi! Vi åker framåt. Nej, vi var tvungna att köpa ett par skridskor kanske. Ja. Oh. Är det roligt, Noah?